mad, Onyxia. Se vad mer. Tänk på tailswiper så vi inte blir insknockade till Welp. Det var onödigt. Röfs, du kan... Har du sosarna på? Nej, det har jag inte. Jag lägger det på Exajaj och sen tar vi en till. Ja, jag brukar göra en boss jag behöver. Nej, för att det går inte att ta ut den här bossen så det är ingen idé. Nej, det är inte bättre att slicka soulstone. Jag kan lägga sosen på. Ja, så jag får min soulstone då. Eller lägg din på Mulkara och jag lägger på Safira. Right. En HS vore det trevligt också. Jag tradar Totte. Visst var det 2-4-6 på en sida. Det går inte. Glöm nu. Ojämna grupper, vänster sida, jämna grupper. Jag byter bara några här som HS håller koll på, för jag bett möter och Paladins. Tack. Ja, gör det. Nice. Healer, släng med mig nu då. Jag kör en ulti här. Och kom ihåg, spring inte fram för Onyx eller för att ni får en breath och döp direkt här som... Inga frostballs, inga dots, ingenting. Det är så det vänder och klar. Men what the fuck? Ja, nu har vi Welp. Welp, handle it. Som sagt, range bar heavy mig. Softa med damage fortfarande, alltså. Det räcker med auto-attack, så det räcker med att jag ska lägga mot det. Det ska bli inte så bra. Crossbots. En till, va? Nej, jag gjorde inte det egentligen. Jag fick inte in-time bonus på DKP, tyvärr, men ja, som det är. Kön var ju helt värdelös idag. Och Rogues, ni behöver inte vanisha i fas 2, utan vi vill ha er högt upp här.
ska pumpa damage med min båge. Så jävla tryck. Jävla rösten. Akta fireball med. All range, 8 yards. Ska man ta melee-slag när man är i den här fasen? Vi ska försöka dipsta om vi kan. Under. Beth! 12 och 6, 12 och 6! Jag kommer åka på den här. Lovar. Yes, det är lugnt. Det dras från. Det är därför vi hade Safira Soulstone. Fortsätt DPSa, mycket damage nu. Kom ihåg om ni får aggro i fas 3. Fireball på skampen, tack. Får ni aggro i fas 3 så spring till mig, tack. Wow! Kanterna bara. Fäck. Ja. Ska vi komma och trösa någon? Nej, vänta. Chilla. Sofira, hade du Solson? Ja, vi har dött en gång tidigare. Welps, det är Welps. Upp med dots på Nyxö. Ner till 40%. Jag har gosat på mitt objekt. Ta det försiktigt med trots nu då. Det är bara att ta ner dem med era sidor allesammans. John Gotti till tank position. Till tank. Linka sin tank. Det vet jag att han blir. Mulkara springer tank. Nej! Kicken nu! Ingen damage, ingenting. Inga avgörande samma damage. Om vi har pressat data igen så. Gosse. Vänd lite, Gosse. Kombatressa, Safira eller Mulkara. Det har ni inte. Om ni har. Behöver inte fairwarda mig längre. Bara gå sig. Välps, ta hand om dem. Jävla sugt där så tidigt. Hils på Gusso. Det ser bra ut. Upp med damage bara. Akta knockback. Så ingen står vid tillsvart.
Helt på gusso, helt på gusso. Rullar streamen eller? Länk till loten i guildchat.